Hej, hej, idag ska jag vårstäda. Jag har ju sagt till några bloggar att jag ska göra det för att ni vill ha städvideos och jag ska städa. Det behöver städas lite mer noggrant nu. Jag ska tömma burarna helt, jag ska ställa förrådet, jag ska sopa här för det är jättemycket hö här. Och typ tvätta skålar och lite sånt. Det är folk som lyssnar på mig nu så att, ja, men jag kan inte bry mig. De undrar nog vem jag pratar med. Hur som helst, nu börjar vi. Jag måste bara säga om ni kommer reagera på att Teddy inte är där, Elise är där men inte Teddy och i hela videon kanske, så är det för att Teddy är hos veterinären idag och opereras. Men det gör jag en skild video på så den kanske kommer upp redan, annars kommer den upp efter den här videon. Jag har satt ut kaninerna i hagarna så att jag kan tömma burarna och även de här två burarna som ingen bor i ska jag tömma för att jag var kaninvakt och då, ja, de har spån kvar i sig för jag har bara inte tömt ut det ännu så det ska jag göra. Nu har jag torvplattor där, det har jag inte vanligtvis men de har jag egentligen i inneburen som nu Teddy ska ha när han opererats. Så jag får vara dem där nu. Men sen när han inte behöver buren längre så kommer jag sätta tillbaka dem. Så de kommer få vara kvar där. Nu ska jag tömma allt. Jag ska verkligen tömma så här exakt allt. Jag kommer inte tvätta med vatten och sånt utan det gör jag bara sen. När jag storstädar sen i sommar. Men ja. Nu har jag tömt alla burar och i den här nu då så har jag torvplattorna så här lite tillfälligt. Så nu ska jag fylla dem med spån. Inte de två för det är ingen som bor där men den och den. Och jag har faktiskt en hink med spån här. Eller typ en och en halv, det här har jag också. Så. Det var i den där inneburen som Teddy ska vara i nu. Och det är typ helt rent, det är Theo och Ine som haft innan. Så de får det nu igen. Jag vet inte varför jag har min halv kvar i påsarna. Jag tar det som är kvar. Jag har ganska lite spån här längst in för att de ska ha halm där ovanpå. Och sen har de huset där. Så där ja, nu ska jag bara sätta spån här också. Snyggt, så rent och fint nu verkligen. Kolla vad fint. Vi har inte fixat ett nytt hus ännu men jag ska försöka göra det. Men jag vet inte om vi har material. Jag ska fråga någon dag när jag har tid att bygga. Ska fråga om vi har material men jag tror inte att vi har något som jag kan bygga av. Men vi får se. Så nu är burarna jättefina. Här runt om är det värre än vad det var innan men det blir typ alltid så. Alltså var man än städar så blir det värre innan man är klar. Nu är liksom, ja nu får vi se själva. Där ligger en filt som var däremellan. Ja det här var mitt ihop. Alltså ja det är jättestökigt här nu. Alltså den här hinken. Jag är så söndrig, jag ska kasta den. Därför den går. Jag ska ta in alla skålar här. Alltså jag måste köpa nya skålar, ni ser. Alltså den här är så sönder. Och den där. Det är faktiskt där när den är lite sönder så jag gör dem den bara mer och mer sönder. Jag måste verkligen ha ny. Men jag ska ta in alla och tvätta dem. Jag har ju en söndrig här. Och en söndrig här. Men jag kommer nog ha kvar den här för att jag har förvaring i den som ni ser. Jag ska bara hälla bort allt vatten. Så, Akita-skålar är lätta att bära, förutom de är tjockkant, för då går de inte stapla i varandra, fast den här är tjockkant. Men om man har en som högst upp så går det bra. Så det fastnar så mycket päls här när de fäller. Oj. Ja, nu ska jag tvätta dem. Jag får använda min väldigt vackra borste. Nu har jag tvättat skålarna. Vems nu då? De där två är Teddys och Elis matskålar. De här två vattenskålar. De här två är Theos och Ines vatten. Och det här mat. Tror det var så. Inte för att det spelar någon roll men. Jag har satt in skålarna. Och hämtat vatten också. Och jag de här är söndriga.
Speciellt den vita, men jag ska köpa nya som sagt. Jag har presentkort på Soarken och jag behöver typ inget annat där. Förutom Akita-skålar för att jag ska köpa några Akita-skålar. För att det behövs, de går sönder hela tiden. Alltså inte jätteofta, men alltså en dag. Ibland. Men jag gillar ändå Akita-skålar så jag vill ändå ha. Jag har lite leksaker här. Jag är så dålig på att komma ihåg att sätta typ godis eller pellets eller vad som helst i de här. De har de ändå. Den här är deras. Jag ska sopa här, men alltså det är så himla mycket typ skräp här. Jag vet inte riktigt hur det går till. Och massa löv har blåst hit också. Spånsäck. Vad är det här? Varför är det plast här? Det här ser ut som en sån här pepparkakshus. Jag tror det är det. Jag vet inte varför den är här. Den måste ha blåst runt. Godis. Oj, här har jag godis. Plast. Nu kan jag sopa här, fast först förresten så ska jag sopa ner det som är på kanten här för att det vill jag ha bort. Så, nu ska jag sopa här och jag måste ju så här flytta på. Det ska inte vara så här. Den här ska inte stå här mitt i och allt så här. Jag kunde sopa lite noggrannare, men jag orkar inte. Jag tycker att det här blev tillräckligt bra. Så nu ska jag bara sätta tillbaka hötunnorna och spån och fixa hinkarna och allt sånt där. Så jag kollar vad snyggt det blev här nu. Nu är burarna helt städade. Jag har stängt här, men... De har också fint, skålarna tvättade, sopat här, fixat lite här för det var ganska kaos här. Så nu är det fint. Jag ska städa i förrådet också, där inne, för det, alltså det är värre där än vad det var här ute. Men jag måste göra det lite senare för att jag måste gå in och ladda min mobil och jag måste liksom hålla koll på min mobil nu. Ifall de ringer från veterinären, jag tror inte det för de har ju redan ringt mig och sagt när jag kan komma och sånt. Men jag vill ändå liksom hålla koll. Så det får jag göra typ sen ikväll eller imorgon, vi får se. Nu är det kväll och jag ska fortsätta. Här inne är det då katastrof. Teddys transportbur står här nu för att ja, han har kommit hem från veterinären nu och jag bara satte den där. Alla hinder är ju liksom bara utåt överallt, mitt i och på bordet och ja, det ser inte så bra ut. Jag kom på att jag måste fylla på hötunnan för att den är helt tom. Jag borde ha gjort det innan jag sopa för att nu kommer det ju komma överallt. Jag har åtminstone en halv så det är lite lättare då. Alltså en halv boll. Det jag tänker att jag ska göra är väl typ att ta alla saker... Sätta dem här. Sen ska jag sopa för att jag har ju liksom... Det är massa hö här. Och så har jag lyckats sälja ut massa torkade blåbärsbladsgrejer där. Och så ska jag sätta tillbaka det fast mycket bättre än vad det är nu. För att nu tar det väldigt mycket plats. Det här är en söndrig tunnel. Ni ser här liksom... Det har lossnat. Så jag antar att jag typ kan slänga den för att jag vill ju inte använda den. Det är ju typ farligt liksom när det är så här. Jag hatar att kasta saker. Men ja, det ska jag göra. Jag ska bara knyta ihop den så att den inte har så mycket plats. Den kan bli utfälld. Så. Hej då. Jag har väldigt många så här filtar. Men väldigt många av dem är väldigt smutsiga och typ lite söndriga. Ja, de använda. Men det kan vara bra att ha. Här är min, vänta det finns en del. Min, vad heter det? Bädd typ. Som jag gjorde i skolan en gång. Jag har alltså sytt den själv. Men den, det är inte att de har bitit sönder den utan jag hade den ute i vinter och det var inte så bra. Så att allt liksom har typ spräckt upp av någon anledning. Och då har botten lossnat. Och den är jättesöndrig. Så det är synd.
anledning så har jag inte kastat min pelletsäck. Alltså det är tom. Jag har pelletsen i den här. Den kan man kasta. Oj. Det känns som att mina hörlurar har blivit mycket mindre än vad de brukar vara förut. De här banden sitter jättelöst för att så var de jättespända. Så allt hör typ ramlar av nu. Det är lite jobbigt. Och det är ju mindre hör. Jag märker att de inte räcker lite längre. Nu är det klart. Jag har satt allt hit, så nu, alltså nu kommer man inte ut. Så om någon ska in här nu, så då, ja, synd för den. För jag har satt allt här. Och här, ja, ni ser, jag måste verkligen sopa. Där är en massa blåbärsris. Jag kan ju typ försöka ta upp lite. Vi sätter lite hit. Och hjälp vad det här luktar sommar. Varför luktar det sommar? Kan ju bero på att blåbär växer på sommaren, jag vet inte. Jag kommer typ inte städa i den här hyllan för den är ändå så här helt okej, ren, förutom nedersta då. Den här är dock tom så jag ska sätta den i den där så att det tar mindre plats. Nu har jag sopa här. Det där är sånt som, alltså, det sitter fast. Eller det kanske ska gå bort med vatten, men ja, det får vara där. Jag har bara satt allt här nu för att jag tänkte att nu ska jag börja sätta tillbaka sakerna. Och sen så sopar jag liksom upp det här, för det är lite här också, hö och sånt. Jag börjar med hyllan. Jag har ju, där ska jag ha några hinder. Och här borde ju en hink förut, men nu får jag plats med något där också. Kanske kan jag sätta hit det där för att, eller dit, det här. Det här brukar jag egentligen ha inneburen, men Teddy har ju den just nu, så. Så. Sen vill jag ha min lilla artiketta. Var är den? Där sticker den upp. Hjälp. Den ska få vara på här. Så. Sen får det typ inte plats så mycket mer på de här tre. Här får det plats och där upp. Jag tror jag ska sätta mitt V hit upp för att det brukar vara här. Vad har jag ens här? Just det. Det kanske inte alls får plats här uppe förresten för att den där och den behöver vara där för det är saker i den. Sätter upp den här hörhäcken istället. Den ska jag dock kunna kasta för att... Ja, den är lite sönder. Men nu sätter jag den hit. Ser ni förresten spindeln när jag skirar? Alltså... Usch. Här längst ner, jag tror att det typ ska ha 9-11... Halv tvåan. Ja, det får inte plats så jättemycket där. Men jag sätter dit det som får plats. Och sen så bara sätter jag tillbaka allt. Typ transporterna där, hindren på något bra sätt. Jag ska bara sätta tillbaka allt nu. Jag satt tillbaka allt nu. Det stör mig jättemycket att det här gallret inte är på. Så nu sätter vi på det. Och Elise har som sagt ingen skål för att den gick sönder. Men jag ska köpa en ny. Nu tar det i alla fall mycket mindre plats än vad det gjorde innan. Och där ska jag ha inneburen som Teddy är i just nu. Men jag får sätta dit den sen. Jag måste bara sopa upp det här nu då. Och ta... Ja, ni ser det typ har hela vägen ut här. Så det måste jag fixa. Nu är det lite bättre och jag har inte alls sopat noggrant. Men det är ändå liksom ganska stökigt i resten av förrådet och det är inte mina saker. Så det är lite svårt att sopa bra också. Och jag kom på att de här har jag inte gjort något åt. Jag brukar förvara dem i buren, inne i buren som ska vara där. Så jag ska bara sätta dem typ på borden nu tror jag. Nu gör jag det. Så. Nej men alltså sluta. Nej. Nej. Ser ni
det där. Fattar att jag nyss lyfte dem där. Ja, jag hatar spindlar, okej? Okay? Låt mig hata spindlar. Men jag vill helst inte ha den här, men jag vågar inte ta bort den heller. Okej, okay, jag kommer säkert inte använda filtarna på till sommaren, så nu får den vara där. Men jag är klar här i förrådet nu. Nu ser det mycket bättre ut än vad det gjorde innan i alla fall. Det jobbiga är att det är ju typ vår nu. Och det här är vårt utebord. Och de kommer förmodligen ta ut det snart, tror jag. Och då måste jag ju ändra om lite igen för att, ja. Men det får vi ta då. Så. Alltså kolla, det är så fint när man kommer hit och bara... Wow, och kaninerna är i hagarna, för om ni undrar. Jag har typ städat klart nu, tror jag. Jag har ju städat burarna, tömt allt, sopat här nedanför burarna och städat i förrådet, för där var det väldigt stökigt. Jag kommer inte göra mer nu när jag vårstädar. Sen när jag storstädar i sommar så kommer jag filma en video såklart, för det har jag gjort typ 3 år nu och ni vill ha det. Ja, då så städar jag ju ganska mycket noggrannare och tvättar mycket mer och allt sånt här. Men det är inte jättekul att tvätta saker med vatten när det är så kallt ute. Det är typ dock ganska varmt nu, så det är verkligen så här. Det är verkligen vår idag. Så det är bra. Hör ni folk som skriker så är det mina grannar som vanligt. Jag hoppas att den här videon blir lite längre nu. Jag vet inte, det är svårt att veta innan jag har redigerat. Men jag tror att den absolut minst 15 minuter, men gärna 20. Jag frågar hur långa videos ni vill ha, och ni vill ha långa videos. Så jag ska försöka göra några långa. Jag tänkte att den här skulle bli lång, men jag vet inte. Vi får väl se. Men tack för att ni har kollat på den här videon. Och det kommer som sagt en video när Teddy opererades idag. Men jag tror att den här videon kommer ut före den. Den kommer någon gång i alla fall. Vi syns i den videon förmodligen. Om inte den videon kom för den här, i sådana fall syns vi i nästa video. Vi syns oavsett i nästa video, men då syns vi i en annan video än när Teddy opererats. Ja, ja. Nu, hej då.